Hej, hej, hallå, välkomna tillbaka till en custom map på våran kanal. Idag är det find the beast, find the button. Find the button är det. Mm. Det är något som rör sig här. Jag hör skelett någonstans. Jag ser väldigt mycket name tags där borta som rör sig. Jaha, det där är. Ja, just ja. Det. Jag men trodde det, inte det kanske är mobs. Jag trodde det var så här coola, ja, typ såna här saker. Den som heter Spooky Scary Skeleton. Ja, just det, det är massa där. Ja. Det är en Halloween-karta i Find the Button-stil. Det här blir spännande. Och vi har olika skins på oss. Man fick välja här i början. Jag är vampyr och du är... Ja, vad var jag? Grim Reaper! Så var jag. Du är döden! Du har en skype och jag har en tand. Det är PvP på. Men... Så då får vi akta oss så vi inte slår varandra eftersom vi har en sharpness 10. Jag vet inte om man trycker av dig. Nej, jag har glömt. PvP off? Nej. ja, men du vill bara trycka här då. Start buttons. Ja. Kom du med? Nej. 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 Där var du. Så. Hej. Då vill du bara ta rum för rum här antar jag då. Ja. Jag försöker öppna då. Oh, level 1. Spooky Scary Graveyard. Hopp, aj. Där var de ja. Det stod faktiskt level 1 där. Ja, det gjorde det. Vad bra. Och här borde man kunna spamklicka med. Nej. Ja, jag kan det med min tror jag i alla fall. Ja, det kan jag. Nästan. För det är ju typ handen. Ja, det är samma som handen. Ja. Nej, det var lite segare faktiskt. Vad är det här då? Här är vi knapp. Ja, här va. Här va. Och sen är det så det ska vara en knapp här? Jag vet inte hur det funkar. Det kan vara en knapp. Oj. Why do the others get to move? Intern skämt antar jag. Ja, nej, men de andra skeletten sprang runt. Ja, såklart. Ja, så var det ju. Nej, men som sagt, jag vet inte om det är att man... om man trycker eller om man hittar. För vi har ju ingenstans att sätta den på. Nej, just det. Ifall du tänker ifall det är en kista eller... Precis. Ja, det vet vi ju inte. Så... Se vad det står på alla skyltarna här. Trycker alla på marken här. Ja, jag tryck på så många jag hittar. Tryck på dem! Här sitter den på väggen. Det var den! Det var den! Okej, coolt. Ska vi vända den där öppen då? Mm, det kan vi göra. Nej, den stängdes tror jag när jag gick in. I want my mommy! Mommy! Mommy på taket! Mummy tutt. Är det mer? Nej. Mummitutt, ja. Här kan man hoppa in. Okej, gör det. Här kan inte. Det här, nej, det är inte. Det är en barriär där fan också. Nej! Okej, vi får hitta in där. Typ här. Oj, här ligger huven. Okej, okay, jag kommer. Jag kommer! Läskig karta, softies. Ja, det var lite mörkt här. Perfekt i Halloween. Den är väl in i under den där lilla kanten. Exakt, någonstans runt en kant här är den. Där heter den. Åh, nice. Så ja, de stängs när man går in i dem. Ja, men det är ju pressure platen. Ja. Woho. Blä. Ja, det är ju vampyr. Blä kanske så jag. Blä. Hon säger vampyr. Eller så bli. Här hade vi en vampire. Det var det, aha. Ja, här, vänta! Säger de så? Blä, säger de. Det har jag sett. På TV? Ja. Jag kommer inte ihåg vad filmen heter, men de säger vad det. Vad stort det här stället var. Det här... Hej, vampyren! Du är ju sketa stort ju. Jag är ju fan en vampyr själv. Fast jag ser ut som Polski. Jag ser ut som Figgen. Vilket team! Ja. Kan man komma upp här, tror jag? Jag vill typ... Det gick inte att springa runt heller. Man måste kunna, nej, gå in på andra sidan där. Och sen kanske det finns en väg där då. Och ett middagsbord med blod! Ja, med blod! Sup, fan, den här knappen alltså. Den lär ju inte bli lätt att hitta. Det var ganska stort det här stället. Ja, det var det. Nej, det går inte att hoppa upp där på den där grejen. Nej. Jag har ju inte letat efter knappen riktigt. Jag vill titta på omgivningen och så. Ja, precis. Jag gjorde det jag med. Men då är det väl antagligen en stenknapp. Det kan man då anta. Bara ett stenknapp ifrån. Nej. Här inne är det nog inte. Nej.
Vad fan? Jag trodde det var en dörr som var ekta på mitten. Här, vad dörr? Nej. Jaha. Vad? Ja. Vad fett, ja. Ja, fett var det. Den kan ju... Ja, du har tittat bakom den där grejen. Ja, jag tittade som fasen runt där. Men jag kan ju ha missat den. Ja. Mm. Är den utanför, kanske? Här har vi ett mystiskt ställe. Det, jag gillar mystiska ställen. Jag tror det är här, för jag ser ett kommandblock i alla fall. Alltså, så pass. Ja, så att jag kan gissa att den är här. Hej. Hej, jag tror den är där inne, för där är kommandblocket. Men då måste den vara typ i det mörka hålet här då. Ja, jag gissar på det. I'm guessing on it. I'm clicking all I got. Den är inte på väggen här någonstans, om den inte är så här lurig att den är. Men man kanske ska det upp på något sätt. Ja, kanske. Jag är ju en vampyr, jag borde kunna fluga. Ja. Ja, men det kan väl alla vampyrer. Ja. Om man står i solsanden här och det är så en pixel och klicka på eller något. Vi ser, jag hoppar hopp i hopp. Aj, där ramlade jag ner. Nu fick jag nytt recept för att jag hoppar ner i vatten. Aha. Ja. Det är inte dumt. Gratulerar. Du kan uppfinna vatten. Vatten. Nej, men jag tänkte om det var uppe på det här tornet i alla fall. Ja, det är ju inte... Fast man inte det är kan inte helt omöjligt. Bara klicka eller, liksom. Eftersom den... Oh. Wow! Men, gjorde jag någonting? Jag vet inte. Jag satt och spamklickade. Det gjorde jag med. Jaha, ja, men då fick någon av oss det. Ja, vad bra. Okej. Nej, nej. Blä, blä, blä. Vi kan gå tillbaka, va? Eller? Jag hoppas det. Nej. Nej, men... Vi kan flyga nej, tillbaka. Men då tittar vi ändå. Ska vi se. Vart var du och klickade? Där, ja. Wow. Okej, då var det du som fixade den. Okej, men då var den där. Okej. Okay. Där i det där mörka hålet. Yes. Get out of my swamp. Nu är Shrek. Åh, jag älskar Shrek. Oh, man Shrek fick inte... is love. Shrek is life. Eller tvärtom. De ramlade ner från träna. Jaha, gjorde de det? Ja. Man kommer inte ut här. Nej, jag märker jo, nu. Det. Jag hoppade över någonting. Ja, man kan gå över barriers. Men nu kommer jag inte... Nej, precis. Nu kommer jag inte tillbaka. Nej, för nu är det barriers där. Kan jag klättra upp här då? Här. Hoppa upp på den där... Nej, men nu kommer jag inte upp härifrån. Man kunde hoppa upp, hoppa upp på den här. Och sen... Huh! Och sen... Huh! Aha! Huh! Så ja. Så. Okay, och han skrev stop breaking my map. Ja, precis. Det stod det i boken i början. Vad var det där som klicka? Var det någon som klicka? Nej, det kanske var en på någon mobb här på andra sidan som klev på någon. Ja, absolut. Det är säkert upp så här. Man ska sitta upp i ett trä och sen se den i ett annat trä och sen bara klick. Ja, det här är ju för övrigt våran favoritgrej. Att gå bland träd och... Ja, ja. Och göra absolut. Så. Det tycker vi om. Fan, det är ju så barriers överallt här. Går du komma upp i trädet här, tror jag? Ja, jag är i kanske. Trädet nu. Är du i trädet? Ja, det är i trädet, men jag hittar ingenting. Jag hör också klick, gjorde jag. Ja, det är det du, ja. Hej, hej. Hej på dig, din gamla skata. Ja, det var barriärer här med. Ja, man kan inte hoppa. Nej. Ingen hål i vattnet då? Nej, man kan ju inte komma över där egentligen. Man ska ju inte kunna komma över där. Det är för att nej, det är ju inte meningen. Creeperserna ska ju stanna där i vattnet säkert. Det är bara därför. Ja. Hittar under. Nej, jag hittar den. Ja, vad var skönt. På ett träd längst ner. Jaha, längst ner. Mm. Och beep, boop, beep, boop. Vad är det här då? Robobot. Robobot. Ah, det är robobots. Sådana känner man ju till från skräckfilmer. Ja, jag känner igen robobots. Oj, nu. Voila! Vad gör... Det är en pressure plate här. Här är en diamantblock över en dörr. Ah! Här är också en pressure plate. Ska vi... Fiskarna det... stod på dem. Gjorde de? Ja!
hitta en knapp. Okej, okay, sätt den på diamanterna. Ja, den ska sitta där faktiskt. Mm. Vad är det här då? Labyrintrum. Det är ingen sån här co-op-map, utan man ska inte stå på två knappar samtidigt och sånt. Nej. Vänta, kommer vi ut härifrån? Nej. Men vad fan? Stop breaking my maps! Men då är det någonting här inne då. Det kan det vara. Eller så är det bara jättetrasigt. Men där i taket här. Nice! We did it! Där höll jag på att gå in i fel. Always watching. Alltid klockar. Stay away. Leafy alltså, lurker. Stay away med olika stora bokstäver. Det är hemskt. Det är ju som att något lurt har skrivit det. Ja, jag håller med. Jag är ju fan asrädd. Hitta den. Jaha, okej. Okay. Vad skönt att vi tog oss ut från den där. Ja, det var inte dåligt då. Hej, creepy clown. De håller ju så här pompoms. De är så här. Ja. Nej, här får man. Nej, man fick inte springa i berg- och dalbanan. Vad gjorde du? Jag tryckte på en knapp. En random? Ja, det var den första knappen jag såg. För det satt massa träknappar såg jag. Ja, den satt mot en stolpe så jag tänkte jag trycka på den och så. Vad är Harry? Håriga bildan. Harry Cave Spider. Harry Cave Spider. Passa vad stryk jag får. Mm, struk. Det här är ju kul, sten. Ja, här är det garanterat något. Ah, titta. Haha. Du hittar superrum. Parkour. Ja. I love it. Och så klarar du den också. Oh yeah, baby. Nej. Jag kommer inte över såna där. Jag vet inte hur man gör. Nej, så hoppar jag inte. Va? Det här är taskigt. Det är högt i tak och man måste liksom... Där ja, okej. Okay. Och sen kan jag nå den där. Okej, jag fick en dull pickaxe. Det kan du göra med den? Guldår kan man inte sända med den. Det hade vi här ute. Ja, det såg jag någonstans. Det går inte snabbt, men det går ju. Nej, den var verkligen dull. Det måste jag nog erkänna. Jag bara ta sönder dem här. Där hade han fått till det verkligen. Ja. Och sen finns det en knapp här inne då. Typ där i hålet. Vad ljus det var. Där! Nice. Jag fick båda pickaxen! Woho! Det där var 8 va? 8 va? 8 va måste det vara. It's high noon. Nu blir det Overwatch-referens här. Vad heter han? Skeletal Cow Wrangler. Ja. I got this. Du kommer inte in där. Ja, men jag kommer in här. Jag trodde aldrig jag skulle få se det här. Döden på en skeletthäst. Får jag ta en bild på henne? Till tumnagen. Ta en bild på henne. Vi tar en bild till tumnagen. Så. Fint det blev. Riktigt vackert faktiskt. Ja. Men då borde det vara en sån knapp som är gjord av samma material här som heter trä heter det. Som heter trä. det bör det väl vara. Väldan så hon grymtar här bakom hörnet. Ja, dum huvud. Jag vill liksom fuska mig upp på. Ja, det var, jag tänkte också ifall det liksom går att hoppa eller hoppa av hästen och så hamnar man någonstans där man inte ska kunna vara. Exakt. Bara för att breaka mappen. Hur högt han fastnar där, så man får hoppa här, där och sen typ gör så här. Där ja! Haha! Tänk om knappen är här uppe. Vad glad jag skulle bli då. Ja. Är det... Du kanske kan se någonting vettigt därifrån. Nej, det är jätteovettigt här uppe. Man ska inte vara här. Nej. Fast det gick inte att döda hästen. Du gick inte att slå den. Nej, okej. Okay. Men vi gissar att det är någonstans inne i rummen här.
Och sen säkert typ under en stol någonting. En sleb. Ja, jag försöker titta jäms med väggarna men jag ser ingenting. Taket är ju väldigt vanligt ställe också. Ja, den är lite svårare att se. Ja, fast man borde se konturerna då på något sätt. Ja, från sidan bör det väl synas. Den här var inte lätt. Nej. Vad är det här då? Blod. Ja, vi följer blodspåret. Ja. Det kanske leder någonstans. Sen det är blod utanför, sen tar det slut. Jaha. Det kanske var där personen blev huggen och det var där det började. Avled. Det var där allting började. Han gjorde en avledsmanöver och avled. Kan man... Men vart fasen kan den vara? Ja, du, säg det. Ja, men jag kan inte, jag vet ju inte. Nej, men säg det! Fast golvet har jag i och för sig inte tittat på. Jag tittar ganska mycket på golvet, inte så mycket på väggarna. Men det har du tagit hand om. Ja, jag har tagit väggarna. Ja, den här var jättesvår faktiskt. Det här ja. Såg man inte någon ledtråd alls till. Om den ens är inne. Ja. Om det ens finns någon knapp. Tror han har glömt den som alla andra gör? Det har ju hänt förut. Ja, ja, absolut. Särskilt den där som gjorde Super Adventure Maps Deluxe. From Hell and Beyond. Hell and Beyond? Det nej, men det är en bra karta. Det här är inte några glömda knappar, inte. Nej du. Sture stuga också, fina grejer. Ja, full med knappar. Ja. Jag är... Sorgsen. Lite blown away. Sorgsen är jag. Nej, men det här går ju inte. Men om jag... Alltså, jag är ju Grim Reaper, då är jag ju nästan ett spöke, eller hur? Ja, ja. Absolut. Ja, därför jag tänkte så jag också. Ja, precis. Ett spöke. Du blev ett spöke nu. Och så du kan ju liksom gå runt överallt och... Ja, nu. Ja. Men det var ju trevligt. Ja, ett spöke. Var den i pistolen? Under stolen. Ja, men då syntes den i alla fall. Ja, det... Ja, ja, det gjorde den. Vi hinner nog alla. Vi hinner nog. Det är bara tre kvar till. Underwater Nightmare! Hej din fule fan! Hur ska du dö? Spiny Pufferfish. Ja. Kom då! Fula vad puffer. Vad snabba de var. Äckligt. Fast det var inte så många som tur var. Men de... Nej. Är ju rätt så tåliga istället. Ja, det är det. Och jäklar, jag dör ju typ här nu. Ja. Jättelite liv. Det är tur att man har oändligt med luft i alla fall. Ja. Men kan den dö någon gång? Jag dog inte och fick starta när vi började. Det var ett hål där, ja just det. Oh. Där då. Nu ska vi se, där level 10 var det, ja. Nej. Oh, wow. Hej! Hej! Jag tror du räddade mitt liv där. Jag hade tre hjärtan bara. Ja, men det är sånt jag gör. Ja, okej. Okay. Kom igen då. Jag tror den där är ett slag kvar bara. Nej. Fan, slag i massor på den. Där du! Ja, en dödens nu. Dödens död. Den kista här borta. Okej. Okay. Jag ska äta kött under vattnet. Undrar om det är någonting att lägga i en hoppare kanske. I den. Ja, det finns ett huvud och anglerfish food. Som... Aha. Inget av det kan bli placerat på något. Men jag tänkte att jag kan ju byta ut huvudet i alla fall. Ja, vad fint. Ja, visst blir jag vacker. Ja, verkligen. Jag har klippt mig. Ja, men det var det som gjorde det alltså. Ja. För så den hoppar här. Den hoppar där. Det är ju ett diamantblock bakom vi för sig. Det var det i och för sig, ja. Men alltså, det känns som att det här är en anglerfish som vi tittar på nu. Och den ska vi det mata med det. Anglerfish food. Ah, jaha, ja okej. Okay. Ja, men lägg det i hoppen då. Så jag slänger in det här. Jag menar, jag slänger in det. Så, där. Ja. Nu. Händer ingenting. Men de... Är den kvar i hoppen? Vill du ha kött? Nej. Nej, den var inte kvar i hoppen. Är det mer fiskmat någonstans då? Kanske. Jag kom inte upp på ytan. Nej, precis. För det finns liksom ingen yta. Åh, den är bacon. Det är massa bacons!
Ja, det har du. Bacons. Bacon? Ja. Kan det vara en knapp på de här? Nej, det kan inte vara knapp på stenarna. Jag tror att det är någonting man skulle slängt i där. Fast jag matar fullt här. Jag slänger i... jag slänger en hel stack här. Ja. Nu äter de kött. Ja, har du så mycket mat? Ja, jag tog med 3 stackar. Aha. Jag tror inte jag kommer använda en hel stack själv, så gör så där. Nu har jag ätit upp en hel stack, nästan. Borde inte vara så hungrig efter det. Nej, det kan man inte tycka. Men det finns ju ingenting här. Det kan man inte tycka, nej. Nej, för jag tror att någonting ska aktiveras när man slänger i grejer i hoppen. Men det är ju att... det händer ju inget. Och det finns ingen knapp att trycka på heller, eftersom det är vatten. Ja, nej. Precis. Ingen luftficka eller någonting, om det inte är i början. Ja, det... ja. Det skulle vara där inne i så fall. Känns inte så... att det är så, men nej. Det skulle kunna vara så. Typ där. Nej, men skojar du. Okej, då tar vi 11:an där, ja. Haunted doll! Ah! Lite doll! Jätteliten bebis! Åh, jäklar vad många de var! Come play with us! Just det. Vad starka de var! Dode jag nästan igen här. Ska vi titta på vad som finns här? Men det är här sitter ett litet äckel. Men vad fan gör det? Usch! Här sitter det fan ett litet äckel. Så jävla vidrigt. Ja. Har den crib här, ja. Så jag kan följa ut alla sidor. Welcome to my crib. Gjorti. Vad är det här? Toybox, okej. Okay. Men boy. Boll som ligger. Toyboy. Toyboy. Toy. Åh, värsta tvn! Den är asläskig. Här är en knapp. Jaha. Nej, det var fel. Okej. Okay. Den här soffan var inte nådigt stor. Oj, nej, det var den verkligen inte. Har du provat att justera antennerna? Nej. Så. Nu vart det en helt annan kanal. Fick vi en SVT nu? Ja, vad skönt. Så, stängde jag av tvn. Ja, det var inget bra ändå. Nej. Jävla public service alltså. Ja. Där kom vi ifrån. Men gå på alla ifall det händer någonting. Men de här hoppas man väl bara för att det ska vara en sink, om man säger. Ja, men jag tittar i dem ändå. Ja. Knapp på kylskåpet som vanligt. Ja. Varför är det någonting? För? Jag vet inte varför de gör så. En del sätter ju en dispenser där så att det öppnas och så skickar ut en matbit. Det är ju för ganska smart. Det är lite kul. Men det här... Kika i taket också. Ja. Det är väldigt högt i tak, men det kan ju finnas i och med att det är... Jag tror man når. Ja, precis. Det måste man göra. Sen kan det som sagt vara... Det kan ju vara i korridoren, men det borde inte vara det. Det kan vara. Den kan vara. Hej, hallå. Den kan vara nu. Okej, ska vi stänga de rummen där vi har varit? Jag tror vi har varit i alla redan. Jo, men som man kommer ihåg, man går ju in i typ samma rum hela tiden. Ja, jo. Är det ett akvarium eller vad är det här? Jag klädde av det. Den lilla dockan. Va? Va? Oj. Det är jag dockan. Vad äckligt. Nej, jag vill vara polsk igen nu. Mycket coolare. Här ska jag se. Så ja. Äckliga lilla. Oj, rackar. Ja, prutt. Min arm är nästan paj. Vad fan? Ja, men det var svår den här var. Ja, men det har vi sagt till de andra också. Så har det gått att hitta i alla fall. Det blir en jättelång video det här. Ja. Kanske. Men det fasen undrar om... alltså, varför sitter en knapp här? Är det den knappen? Nej. Det kan vara. Men den här personen som gjort den här kartan är inte så jättebra på att programmera. Det fanns ingen command-block där. Nej. Men...
Ja, du är spöke igen. Ja, ja jag skulle, men det finns en knapp. Det gör det, okej. Okay. Ja, då får, it did. Då får hen titulera sig till knapphittare. Den är här under. Den men är det helt becksvart. Åh, jävlar vad svart det var där! Ja, man, det är helt... Det där går inte att se. Nej. Om man inte märker att mönstret är konstigt, det ska vara vitt där liksom. Ja, men ser du knappen? För det gör det inte jag. Nej, den syns inte. Den är på vänstersidan där. Varför jag zoomar in? Det är helt överjäkligt mörkt. Någonstans där är den. Är du säker? Alltså det är... Ja. För det finns ingen knapp där. Det måste vara... Den knappen är på det vita blocket. Ja, där! Alltså det är inte en chans att vi hade hittat den där. Fan heller. Var det sista eller? Eller 12 Apokalyps. Nej. Ah! Jag var upp! Ja, det gör du nog falsen rätt. Sköt det där du! Ja, somber. Skönt det var inte slåss. Åh, oh, är det här inne? Är det här inne? Haha, headshot! Headshot! Var det inte där inne? Ja, det var en fontän. Jag går in här. Jag går över. Bra att du måste säga vad vi gör. Ja. Det här var... Vad är det här? De sista banorna brukar oftast vara de lättaste. För då har de tröttnat. Kan du komma hit? Ah, ja, jag ska försöka utan att trycka på knappar. Ja, ah, jag kommer. Jag måste fråga. Ja, ska vi överväga här vad det är för någonting? Vad ska vi se? Ja, här bakom. Vad är det här? Det här är en bil. Ja, men det här. Vad är det för någonting? Vad är fälgen gjord av? What? En glasspane. Och sen knapp där, ja. Så det är knappar. Jaha, så det sitter en knapp och sen en item frame och sen en glas. Och en, den bakre. Nej, men vad fasen? Den var den. Men den här då? Just det! Då måste vi, bonus level stod det där. Då måste vi hitta någon knapp någonstans. Kanske. Det har vi ju inte. Det var väl sista vi inte tittade jättemycket i. Ja. De andra tittar vi väl en hel del i ändå. Vi tar en titt i lurare. Om ja, det är, men jag tror inte det är något. Titulera kan vi göra. Ja. Det brinner här inne. Ja, det gillar vi inte. Då brinner hela skiten upp. Jag tror det var allt. Kanske var det. Ja, alltså det finns säkert en någonstans. Vi kan ju hämta en knapp. Ja, det kan man göra. Kan vi göra. Du som... Ja, just det. Där har vi en knapp, ja. Och då går vi till bilen här, ja. Där så. Hämtar vi en knapp, ska vi se. Bonus level, Monster Mash. Jajamän. Slog jag sönder. Jaha. Så det här är... Titta åt fel håll. En bossfight med alla, helt enkelt. Aha. Ja, det är det ju. Oh, jävlar vad han flög. I did a mash. I did a monster mash! Men finns det en knapp här smash. Också? It was a graveyard smash! Jag vet inte. High dance scores. Högdanspoäng. Högdanspoäng? Skit med dig. Aj! Haha! Shot by skeleton raw cow wrangler! Haha! Mm. Visst gör jag det fint? Mycket vackert! Vad är det här? Vad är det här? You need a mint! I need a monster mint! Ja, vad fan? Massa potion här. Aj, vad tog jag? Fick du ont i puve? Ja. Där skulle jag inte ha druckit. Åh, nej! Du hann, din jävel! Ja, jag gjorde... Det är till sån där tårta! Vad fan, det är tårtrum här också! Det var ju på någon annan bana med vi körde. Ja, kanske samma. Skapare. Herre min skapare. Men vad är det? Ska du liksom vara en referens till någonting? Ingen aning. Cake is a lie, kanske.
Ja, jo, det skulle vara det i så fall. Ja. Hmm. Det var ja. Vad kul vi hade. Det var popcorn här för övrigt, det märkte inte jag. Popcorn? Ja, det var popcorn i ett rum här. Ser du? Jag åkte upp det. Ser du mig? Vad sa du? Ser du mig? Jag är här, jag visar vart det är. Jaha. Ska vi se. Hej. Titta här nere. Här. Här nere finns det popcorn. Men där inne var vi inte. Jag tror inte det, för det här känner inte jag igen. Nej. Vi kan ha hoppat över en nej, fast det finns ingen ingång här heller. Och här är en kista och där finns det minecart. Kan man åka runt. Det är något bonusrum bara som man kan hitta. Ah, säkert. Vad weird. Ja, för det är inga sådana här border här uppe heller. Nej, det var inte då. Nej. Nej, för det var det nog i alla andra tror jag. Det tror jag med. Om vi tar en border här ska vi se. Bara för att experimentera lite. Oj, nu händer grejer där. Vilket rum gick sönder? Det var svårt nu att spränga upp det här eftersom det är borders i taket. Det sprider sig inte någonting. Åh. Så kärringen som sket i fläkten! Det sprider sig ingenting. Hon blev besviken. Ja, var för hård i magen kanske. Ja. Exakt. Usch, vilken äcklig kärring. Ja, så jävla sjukt. Ja, men det får vara nog för idag. Tack för att ni har tittat. Det var jättekul att ni kom här och kika in den här specialvideon kan vi säga. Ja, det här var en specialvideo. Ja, det var det. För att det är Halloween snart och så. Mm. Och då ska vi ha Spooky Scary Skeleton. Hoppas ni kollar in imorgon. Då händer något annat roligt. Vi hörs då. Hej då! Hej då!